till e-testprov, område geometri. Vi börjar med att lösa uppgift 1. Jag ringer in den. Här handlar det om att beräkna avståndet mellan punkterna A och B. Och för att göra sånt så finns det en avståndsformel som finns på formelbladet. D för engelskans distance. Ser ut så här. Roten ur x2 minus x1, alltså delta x kallas det där, förändringen i x-led upp till 2 plus samma för y-led, y2 minus y1 upp till 2 som förkortas delta y. Okej. Då ska vi till att börja med hitta delta x för att kunna räkna ut det här, och det är förändringen i x-led från A-punkten bort till B-punkten är det här avståndet. Då är det mellan 1 och 5. Och skillnaden mellan 1 och 5 är 4. För jag in det i formen. Avståndet är då roten ur 4 i kvadrat. Plus, tittar vi delta i, alltså avståndet i y-led. Kan man räkna rutor där. 1, 2, 3, 4. Det var 4 där också. Släng in så. Och 4 upp till 2 är 16. 16 på 16 är 32. Så avståndet blir då roten ur 32. Och det här är ett tal med en oändlig decimalföljd, 5,66666. Då skriver man bara så här i sitt svar. Svar, kolon. Roten ur 32 längdenheter, eftersom det inte står centimeter, alltså det står inte så här till exempel någonstans i figuren. Så då vet vi inte vilken enhet det är, och då svarar man längdenheter. Nice, vi hoppar till tvåan. I triangeln är sträckan DE parallell med sträckan AB. Det är alltså en sån här transversal som är dragen här. Då vet vi att topptriangelsatsen gäller och transversalsatsen gäller. Vad smidigt. Se måtten i figuren. Beräkna längden AD, alltså X. X ska vi beräkna. Det vill säga sträckan markerad med X. Okej, underbart. När ni ser en triangel där båda sidorna så här indelar i två sträckor, kan man använda transversalsatsen. Och jag rekommenderar att ni börjar med den vänstra sidan bara och skriver av det översta måttet, 1,4. Delat med det understa måttet, alltså x på vänster sida. Sen tittar vi på höger sida. Då är det översta måttet 2,4. Dividerat med det understa som är 3,6. Kör vi korsvis multiplikation på de där två kvoterna. Då får vi på vänster sida att 2,4x är lika med 1,4 gånger 3,6. Och det gör att x är lika med 1,4 gånger 3,6 dividerat med 2,4. Och det där blir cirka 2,1. Skriver ett svar här. Kom ihåg, här står det centimeter. Då måste ni skriva i svaret rätt enhet. Alltså x lika med 2,1 centimeter eller bara 2,1 centimeter. Okej, nice. Då hoppar vi till uppgift 3. Kan vi ha den? Jajamän, där har vi den. Ser ut som att det rör sig om kongruenta trianglar. Vad trevligt. Vilka av rektanglarna nedan är kongruenta med rektangeln ovan? Det här är en uppgift från ett gammalt rationellt prov som ni kanske känner igen från lektion. Kongruent, det betyder lika vinklar och samma längder. De är alltså identiska med varandra, frånsett om de kan vara vinklade på olika håll. Då ska vi bara leta efter rektanglar här som har sidorna 1 och 2. Och det är de här två. Den och den.
Yes, de där är inte namngivna någon bokstav eller någon siffra eller något, så nu bara ringer ni in dem. Det är de där två eftersom de har lika långa sidor och samma vinklar. Det är kongruenta. Nice. Ska vi hoppa till. Uppgift 4. Ser vi att den första uppgiften här som ger 2 e-poäng. Extra viktigt med redovisning av uppgift här. Då står det så här. 2 kongruenta rektanglar har en sammanlagd area om 40 kvadratcentimeter. Den första rektangens långsida är 5 centimeter. Vilka mått har den andra rektangen? Okej, det är alltså 2 kongruenta likadana rektanglar så här. Jag ritar dem lite fult så, spänger och snyggt det. Det står att arean, om vi kallar den här för R2, den här för R1, att arean R1 plus R2 är lika med 40 kvadratcentimeter. Det är det det står här. Vi vet att långsidan i de här är 5. Eftersom det är kongruenta så är det samma längd där. Då sätter jag 5 på båda långsidorna. Eftersom vi inte vet kortsidorna i rektanglarna markerar vi dem med x. Så där. Okej, R1 plus R2, alltså det är arior, blir 40 kvadratcentimeter. R1s area får vi om vi tar x gånger 5. Sen lägger vi till R2s area som är x gånger 5 den också. Så ska det tillsammans bli 40. Då förenklar vi det här lite. På vänster sida är det här 10x är lika med 40. Vilket ger att x är lika med 4. Och de frågade sig vilka mått har den andra rektangeln? Då är det R2. Så vi måste skriva båda sidorna här. Både 5 och 4 i svaret. Skriver jag svar. 4 cm, alltså x. Och 5 cm. Sådär. Så långa är de två sidorna här. Här behöver ni skriva båda sidorna. Alltså inte bara skriva. Om ni bara skriver så här. X är lika med 4. Får ni en e-poäng. Gör ni det och svara på det här sättet. Då får ni 2 e-poäng. Yes, då ska vi hoppa till uppgift 5. Då hamnar vi rätt här. Vad trevligt. Lägg ihop den så. Rör det sig om en triangel. I triangeln ABC, den stora triangeln här nere, stora hela, där DE är parallell med AC, det är alltså en topptriangel vi ser här, är BE 4 cm. Det står i inritad figuren och du vet att det är centimeter som vi jobbar med här. Skriver vi det så vi inte glömmer det i svaret. DE 5 cm, det är också inritat i figuren. Och CE är 3 cm, också inritat i figuren. Beräkna sträckan X, det är alltså den här vi söker. I det här fallet så är det läget att använda sig av topptriangelsatsen. Eftersom man kan separera de här två trianglarna. Vi har en liten, alltså topptriangeln med 5 och 4 som sidor. Och vi har en större med motsvarande sidor x och 4 plus 3. Lika med 7. Det är alltså de här måtten vi ska använda oss av. Och då föreslår jag att vi börjar med den lilla triangelns bas. Alltså 5. Och dividerar med motsvarande mått i den stora triangeln som är x. Då är det lika med, då måste vi ha den lilla triangelns mått överst. Det är 4. Dividerar vi det med motsvarande mått i den stora triangeln som är 7. Kör vi korsvis multiplikation här. 4 gånger x, det är 4x. Det är lika med 5 gånger 7. X är alltså lika med 5 gånger 7 dividerat med 4.
Och det är cirkus 8,8. Jag avrundar till en decimal, det räcker. Okej, okay. Han kom så här långt. Är det en e-poäng? Om vi svarar, boom, 8,8 centimeter. Eller x lika med 8,8 centimeter. Bra, glöm inte enhet mina vänner. Glöm inte enhet. Yes, då ska vi titta på ytterligare en triangel här. Rensa lite varvsytan här först. Byta färg. Markera ny uppgift. Sexa. Bestäm vinklarna i triangeln nedan. Obs, figuren är inte skalenlig. Alltså mät inte med en gradskiva. Det är det betyder. Det här betyder bara mät inte, så vi kan strunta det. Ni ska ändå inte mäta någonting här. Vi ska bestämma dem. Här kommer man använda sig av att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Jag skriver så här. Vinkelsumma lika med 180 grader. Det betyder att triangelns olika vinklar plus varandra kommer att bli 180 grader så här. Och så ser vi att vi får en ekvation. För att hitta och bestämma x måste man lösa ekvationen. Förenklar vänsterled, ser vi att det är 5 stycken x där. Och dessutom plus 20. Högerledet är bara 180, så vi rör inte det. Nu tar vi bort 20 på båda sidor. Bam. 5x är lika med 160. Delar båda sidor med 5. X är lika med 160. Delar på 5. Lika med 32 grader. Sådär. Då vet vi att en vinkel är 32 grader. Nu står det att vi ska bestämma samtliga vinklar i triangeln. Då kan man skriva så här att vinkel A. Det här är tecken för vinkel. Det betyder vinkel. Vinkel A, det var ju x. Så vi skriver bara 32 grader. Sen går vi till vinkel B. Då är den 32 som var x plus 20. Lika med 52 grader. Vinkel C är lika med 3 gånger 32 grader. Alltså lika med 96 grader. 96 grader. Då kan man bara ringa in det så här. Det är ett stort svar. Man kan för tydlighetens skull skriva svar så där. Yes. Ställer man upp en ekvation, så den här ekvationen, då har man ett e-poäng. Och ger man ett korrekt svar så får man det andra e-poänget. 32, 52, 96 är alltså korrekt svar. Okej, ska jag stänga det fönstret så hoppar vi till uppgift 7. Sen har vi här. Okej, ytterligare en triangel. Ringar in den sådär. Bestäm vinkeln x i figuren ovan. Motivera med geometriska samband. Det betyder att man behöver skriva vilken sats eller vilken lag eller regler man tillämpar. Då kan man göra så här. Den här vinkeln här ute, 135, kallas för yttervinkel. Den ligger på yttersidan om en triangel så här. Då finns det något som heter yttervinkelsatsen och den säger följande. Skriver man så här, yttervinkelsatsen ger kolon att 135 som är yttervinkeln, det är lika med de två motstående vinklarna i triangeln plus varandra, 101 plus x. Och då tar man bara bort 101 på båda sidor så här och får att x är lika med 34. Svar
x lika med 34 grader på det där sättet. 34 grader. Om man glömmer bort yttervinkelsatsen kan man göra på det här sättet. Man kan döpa den här vinkeln till y. Och så använder man sig av vinkelsumman i 180. Alltså så här, 180 lika med y. Plus 101 plus x. Men vi vet inte vad y är än. Men man kan ta reda på det eftersom halvt varv är 180 grader. Så y blir lika med 180 minus 135. Som är lika med, vad blir det här då, 45 grader. Så då kan man lösa den här ekvationen, 180 lika med 45 plus 101 plus x. Då kommer man få 34 grader då också. Men yttervinkelsatsen är snabbare, så jag rekommenderar verkligen att göra på det här sättet. Man kan göra med hjälp av vinkelsumman också. Okej, det var uppgift 1-7 på e-testprovet. Hoppas mina videor hjälper er med räknet där hemma. Lycka till!